Det var det egentligen. Det här är perfekt, då kan jag sitta där ju. Urtigt. Jag vet inte ens vad vi ska göra. Hallå? Brandalarm! Nej, det där var jag tror. Tänk om det skulle vara på riktigt nu då. Felix, hur många år är du då? Sex. Okej, bor du i Kiruna? Ja. Självklart. Vilken gata bor du på? Skyttegatan 4. Åh, om jag orkar säga något mer. Orka, ganska. Ja. Och det är ju faktiskt allt till oss. Vi har redan frågat det där. Men orka. Kan du lägga om med det där? Ja. Gillar du Star Wars? Ja, det gör jag. Orka. Men det är inte jag som gör pip. Det måste vara brann och lärnet. Brann, brann, brann! Du trycker på dig in då! Hallå, det har ju slutat! Det brinner här inne. Där! Jag behöver bränt därifrån! Hjälp! Spring! Nej. Gillar du mat? Ja. Annars skulle jag inte äta det. Gillar du godis? Ja. Kan jag få lite? Jag har inte ens med. Får du inte? Ni går inte, jag. Jag har inte ens med nu. Har den här skjutit i självskallen? Nej, det gör han inte. Han skjuter uppåt. Tror du på magier? Tror du att killar kan ta så här eldbollar och kasta bara? Nej. Det tror jag på. Jag har sett det. Det finns sådana som ger upp det. Jag har sett det. Våra farfar kan det. Sköta! Och våra morfar kan ge bollar.